God morgon! Jag heter Göran Beijer och är vd för Dicot. Dicot är ett Uppsala-baserat företag som jobbar med läkemedelsutveckling. Området som vi jobbar med kallas sexuella dysfunktioner hos män. I vardagligt tal så kallar vi det för erektionsproblem. och för tidig utlösning. Erektionsproblem är någonting som drabbar väldigt många män globalt. Man brukar säga att det är runt 700 miljoner som lider av det här. Och bakgrunden till de här problemen dels kan det vara åldersrelaterat. Jag tror man brukar säga att ungefär 50 procent av män över 50 år har mer eller mindre problem med erektionen. Sen finns det andra underliggande orsaker till den här typen av problem också. Det är sjukdomar av olika slag, hjärt kärlproblem, diabetes och så vidare. Området i sig är jättestort, och de flesta känner till produkter som Viagra och Cialis, som är stora på världsmarknaden. De här produkterna säljer för ungefär 40 miljarder kronor per år, så det är ett väldigt stort område. Tittar man på eh, erektionsproblem så finns det en, en ganska stor grupp som inte kan eller får behandlas med Viagra och Cialis. Utan, eh, de kan alltså inte behandlas på något sätt. Utan det är, och det kan man säga är upp till 26 miljoner personer. Och det motsvarar i sig en marknad på en och en halv miljard kronor, om man bara, bara tittar på den gruppen. Alltså med dagens preparat. Den andra indikationen som vi pratar om är för tidig utlösning. Det är också en jättegrupp. Man brukar säga att någonstans runt en miljard män har problem med det. Och där finns det egentligen en produkt idag på marknaden, men som fungerar på ett ganska dåligt sätt. Det finns alltså ingen bra behandling överhuvudtaget för den här typen av problem. Vår produkt som vi håller på att utveckla den kallar vi Libiguin. Och det är en behandling både för erektionsproblem och för tidig utlösning. Många män har båda de här problemen samtidigt. Det är inte heller ovanligt att, att det är fallet. Den här produkten har en annan Funktionen fungerar inte på samma sätt som Viagra och Cialis, utan har en betydligt längre, eh, den är verksam under en längre tid. Den slår inte till snabbt, men den, den räckvidden för produkten är upp till två veckor. Så att det ger alltså en helt annan möjlighet att planera sin sexuella aktivitet. I Viagra och så tar man ju tabletten en halvtimme, en timme innan planerad sexuell aktivitet. Och Så varar den här effekten i ett antal timmar. Libiguinet som vi har som produkt har alltså en räckvidd upp till 14 dagar. Men effekten kommer först efter ett par, tre dagar efter intaget av produkten. Vi brukar säga att det här libygienet också ger en mer normaliserad sexualitet jämfört med Viagra och Cialis-produkterna. Man får också, lite grann som när man var ung, kanske som man, erektioner, erektion på morgonen. och alltså Man får ett helt annat verkningssätt. Så Bakgrunden till produkten är forskning på Uppsala universitet. Jarl Wikberg, som är läkare och professor som finns här i salen idag också har jobbat med forskningen av en substans under många år. Han besökte Madagaskar för ett antal år sedan i ett forskningssamarbete. och träffade forskare som berättade att där fanns det ett extrakt som man gjorde, en dekokt, där man använde rötter från speciellt träd i naturen. Och när man drack det här extraktet och man hade problem som man på Madagaskar, det var väldigt viktigt i, i byarna, att man var produktiv och ofta hade man flera fruar och man ville producera så många barn som möjligt, så hade man en sviktande erektion så var man tvungen att göra någonting åt det. Och då använde man den här dekokten från naturen, från rötter. Eh, och det här blev Jarl Wikberg intresserad av, så han diskuterade med forskarna på Madagaskar. Han träffade många personer som hade använt den här produkten, och alla berättade samma historia, att man drack det här. Efter några dagar så kom eh, erektionen tillbaka, och de höll i sig i upp till ett par veckors tid. Och han tyckte naturligtvis att det här var jätteintressant, så han tog med sig den här kunskapen och åkte tillbaka till universitetet i Uppsala jobbade vidare med den här substansen. och Efter mycket arbete så lyckades han isolera den verksamma substansen i den här drycken. Och, och jobbade vidare i labbet då för att se om man kunde repetera de här resultaten via djurförsök. Så han gjorde många studier på råttor och på möss. och Det här är ett par bilder från en, en råttstudie. Jag vet inte om ni kan se hur det ser ut i detalj här, men ni kan se på den vänstra bilden att efter några dagar så ökar antalet bestigningar som råtthannen gör av råtthonan eh, ganska kraftigt. och Det här ökar med ökande dos. Och sen efter dag eh, 14 så klingar det här av. Och På samma sätt på den högra bilden, så tiden till ejakulation eller till utlösning ökar också på det här sättet. Så precis samma mönster som man såg i den folkmedicinska användningen på Madagaskar hos män kunde upprepas i, i laboratoriet eh, i försök på råttor och möss. Och det var naturligtvis en Väldigt intressant upptäckt. Självklart var det ju så att den här substansen Man kan inte tänka sig att man fortsätter att fälla träd och plockar upp rötterna för att göra ett läkemedel. utan Man var tvungen att jobba vidare och försöka hitta ett sätt att producera där på ett annat sätt. Så att Det vi gör och har gjort sedan dess Vi använder fortfarande ett naturmaterial från träd som finns i Afrika och på andra kontinenter. Och vi använder det som ett startmaterial och vi gör en, en slutsyntes av produkten eh, till ett läkemedel. Och mekanismen för det här läkemedlet det är inte samma som i Viagra och Cialis fallet utan det verkar ju på ett sådant sätt att man ökar blodflödet, i svällkropparna, i penis. Medan libiguinet, som vi använder, har en central effekt i, i, i hjärnan, i centrala nervsystemet. Det är reptilcentrum som styr den sexuella aktiviteten som påverkas. Man kan säga att det är en indirekt påverkan. Så om man jämför de här eh, produkterna, vårt eget libiguin med, med Viagra och Cialis kan vi säga att vi har en laggfas. Det tar alltså ett par tre dagar att få effekt och sen håller den effekten i sig under en ganska lång period för att sen sakta klinga av. I Viagra och Cialis-fallet så får man ett ganska snabbt tillslag som varar i några timmar för att sen klinga av snabbt. Och, så vi säger då att Verkningstiden är lång i vårt fall och den är kort i Viagra-fallet. Vi tycker också att vi kan säga att vi får ett mer normaliserat erektionsmönster, istället för det här kemiska tillslaget som de här produkterna ger. Och en av de stora vinsterna är att man slipper den här planeringen av sin sexuella aktivitet. Biverkningar? Ja, än så länge finns ingenting observerat i vårt fall. Naturligtvis är det här något som vi måste titta noga på framöver i fortsatt läkemedelsutveckling. På Viagra och -fallet så finns det, som ni säkert också känner till, många biverkningar. Och vissa grupper av personer som står på vissa preparat för hjärt och kärlbehandling kan inte ens ta Viagra. Men annars är det väl lätt att man får huvudvärk och man får illamående och sådana saker i, i samband med att man använder dem. För några år sedan skrevs det en vetenskaplig artikel i eh, lokaltidningen i Uppsala, Uppsala Nya Tidning, eh, av en journalist. Eh, den här plockades i sin tur upp av Expressen. Eh, som kallar det här för naturens eget Superviagra. Eh, Sedan dess så har det varit väldigt mycket frågor och stort intresse. Hela det här området med sexualitet och erektionsproblem och sånt är ju eh, någonting som alla är intresserade av, mer eller mindre. När det gäller produkten, så under det här utvecklingsarbetet som har skett, så har vi jobbat väldigt mycket med att skydda och patentera produkten. Så Vi har idag 14 olika patent i olika länder. USA, Kina, Europa och så vidare. Och det är både substansen i sig, men också det här sista steget vi gör för att ta fram den färdiga produkten, syntessteget. Vi jobbar nu med att skala upp ytterligare produktionen till högre volymer och nivåer för vårt fortsatta arbete. Och I det här sammanhanget så ser vi också att det finns ytterligare IP eller patentmöjligheter i, i samband med processutveckling. Affärsmodellen som vi använder i det här projektet Vi, vi är ett litet bolag. Vi, ska, vi kan inte och kommer aldrig orka att utveckla det till en fullständigt färdig dokumenterad produkt i alla länder runt om i hela världen, på egen hand. Att bygga det är väldigt, väldigt svårt. Det kräver enorma investeringar och satsningar i organisationer och liknande. Så vår modell är att vi ska driva projektet tills att vi har visat klinisk effekt, det vill säga att det här fungerar i människa. Och då måste vi följa den här rigorösa läkemedelsprocessen som finns, Och vi måste få godkännande för att göra olika prövningar etc. från Läkemedelsverket. Och när vi har visat den kliniska effekten så skulle vi gärna sluta ett samvetsavtal med ett stort globalt företag, alternativt att vi säljer företaget eller projektet. Och den här bilden som jag visade är en, en, en beskrivning av en källa som heter Medtrack, där man visar på att det görs massor av sådana här deals runt om i världen. Det stora bolag som alltid är ute och letar och scoutar nya intressanta projekt. Det görs massor av sådana deals, även i tidig fas, men ni kan se även framåt i senare fas så görs det sådana affärer. Och värdet på de här affärerna det varierar otroligt, men, men här är ett exempel med de här graferna som visar att värdet av en sån här deal kan variera från 200 miljoner dollar och upp till över en miljard dollar, eller kanske till och med mer. Så Det är vår modell. vi vi tror också att vi vill Bredda ägandet i Dicot. Vi tror att det här är en intressant aktie för många som vill vara med på den här resan av utvecklingen av den här nya spännande produkten. Så vi genomför just nu då en ny emission på 11,3 miljoner kronor före kostnader. och Det vi ska använda de här pengarna till, cirka 10 miljoner netto, är att göra en uppskalning. av produktion, större volymer, för att sedan kunna köra toxicitetstester, det vill säga att se att läkemedlet inte är giftigt. Det här är någonting som man absolut måste göra för att sedan få ett godkännande från Läkemedelsverket, förhoppningsvis, för att kunna gå in i kliniska tester. Och de kliniska testerna räknar vi med att kunna göra någon gång 2020, enligt plan, förutsatt att allting rullar på som det är tänkt. Tanken är också att vi ska notera aktien, och planen är Aktietorget och en första handelsdag i 20 juni. Så emissionsvolymen är 11,3 miljoner, som jag sa. 2,2 miljoner aktier. Täckningskursen är 5 kronor och 15 öre. Och den emissionen görs utan företrädesrätt för befintliga ägare. Och täckningsperioden har ju rullat på nu och är, rullar ända fram till och med torsdag klockan fem. Så det finns ytterligare ett, ett par dagar kvar. Och som jag redan har sagt här några gånger det är, finns plan att aktien ska börja handlas 20 juni. Så Om jag ska sammanfatta. Vad jag har sagt så, det här är en jättestor marknad. Sexuella dysfunktioner, erektionsproblem, för tidig utlösning en miljardmarknad. Har man en produkt på den marknaden så kan man lyckas. Vi har någonting unikt. som När det gäller ett läkemedelsprojekt så är det sällan man har en folkmedicinsk användning i botten, som vi har. Vi kan inte använda data från den folkmedicinska användningen. De är inte vetenskapligt gjorda, det är inte kontrollerade studier. Men vi har väldigt mycket från den folkmedicinska användningen som pekar på att det här ska, eller kommer, att fungera. Allting är sedan repeterat i djurförsök, och vi har sett precis samma mönster. Det här är jätteintressant. Jag bedömer att från mitt eget perspektiv, och det är därför jag har gått in i det här, att det här är en stor möjlighet att kunna lyckas med ett projekt. Självklart, all läkemedelsutveckling kostar mycket pengar. Och det här är så att säga första steget på, på resan som vi gör. Vi behöver att, jag behöver komma tillbaka igen om något år och be om mer pengar för att ta det här ytterligare en bit framåt. I storleksordningen räknar vi med att någonstans 40 miljoner kronor till dess att vi kommer in i klinisk fas. behövs. Och nu tar vi det här första steget på 10 miljoner kronor. Jag har lite tid kvar, så jag kan visa lite snabbt att vi har en kompetent styrelse. Lars Jonsson, som är vd i Uppsala universitets holdingbolag, med eh, mångårig erfarenhet från massor av start-up start företag Jarl Wikberg, som är grundare, läkare och professor, eh, finns naturligtvis i styrelsen. Lena Söderström, en person som sitter som vd i ett bolag i Uppsala som heter Sensheim. Mikael von Euler är en läkare som har jobbat i läkemedelsindustrin, de stora internationella bolagen, i många år. Och vi har en operativ ledningsfunktion på fyra personer som jobbar aktivt med att ta det här projektet framåt. Vi har en person som heter Kerstin Fogelmeier med oss. som är en sexolog som är professor på Karolinska. och som också har varit in och kikat på det här projektet. och tycker att det är... Jättespännande, framför allt den här långa verkningstiden på projektet. Mycket intressant. En snabb bild innan jag avrundar, bara på hur ägarfördelningen ser ut idag i bolaget. Jarl Wikberg, som är grundaren av företaget, har före den här emissionen ungefär 77 procent av aktierna. Vi har ett antal privatinvesterare med oss. Bertil Linkvist, Gerard Dahl, Göran Offsen och så vidare. Tillsammans med universitetets holdingbolag. Men nu gör vi då den här spridningsemissionen så att säga och hoppas få då 300 nya aktieägare. Tack så mycket. Tack så mycket Göran. Du kan komma över till, här till mitt frågebord. Intressant. Ja. Vi, jag vet inte om du var med här oss i tidigt morse, men då diskuterade vi lite så här varför den här typen av bolag väljer att gå till börsen. Så tänkte jag, det kanske du också kan berätta nu, det blir väldigt aktuellt. Så varför väljer man att gå till börsen med det här bolaget just nu? Alltså, vi tror ju att, att företaget i grunden och eh, vårt område är någonting som intresserar väldigt många människor. Det, det är ganska lätt att ta till sig vad vi gör, vad det är för preparat och vad syftet med preparatet är. Så på det viset tror vi att det kan vara ett bra sätt att fortsätta utveckla bolaget och produkten, eller att utveckla det till en färdig produkt. Och jag såg att det var 10-11 miljoner som kommer in. Alltså hur, hur länge räcker det här kapitalet skulle du säga? Jag skulle säga att om vi sätter full fart med de här pengarna nu så skulle jag gissa att, bedöma att det räcker ungefär ett år. Och det vi ska göra, som jag sa, då, det är att jobba med mer storskalig produktion för att producera mer större volymer substans som vi sedan ska använda i toxicitetstester. Och det kan vi göra under det här året som kommer. Och vi tidigare idag har också varit inne på det som att de diskuterat de olika faserna i utvecklingsbolagen. Ni befinner er i en väldigt tidig fas. Alltså, mm. kan, vi, kan vi titulera den som preklinisk fas? Ja, vi, vi befinner oss i en preklinisk fas, absolut. Och det är ett antal saker som måste göras innan man kan komma in i klinik. Men, men med oss i den här prekliniska fasen så har vi ändå den folkmedicinska användningen. Och från den får vi inte, och ska inte, använda data. Men, men, men vi har ändå någonting som visar att det här kommer att kunna fungera. Mm. Och så tänkte jag Om vi kollar lite på marknaden, som du hade några bilder på tidigare. Är det här, skulle du säga, alltså ett växande problem? Alltså, kommer det att vara en större marknad om några år? Jag har svårt att säga om det är ett växande problem, men jag kan tänka mig att det finns många faktorer som påverkar sexuell lust negativt, det vill säga stress och många, många faktorer som är just lustnedbringande och som i sin tur också kan påverka just erektion och för tidig utlösning. Det finns en koppling däremellan också. Och just vår eh, samarbetspartner Kerstin Fogelmayr på Karolinska har tittat väldigt mycket på det. Eh, men att, att kunna säga, att säga exakt i vilken takt det här växer och hur mycket det ökar det, det har jag inga siffror på. Men det är ett stort område som, som drabbar många. Eh, och man kan också se att det är inte bara är äldre män, utan problematiken med för tidig utlösning är någonting som också drabbar många yngre. Så det, det är spritt i, i väldigt många grupper. Mm -hmm. eh, du var väldigt tydlig med alltså, hur ni tänker kring eh, alltså, kommersialisering kring det här. Ja. Eh, kan du kommunicera nu till kanske, framtida potentiella aktieägare liksom, hur det här arbetet kommer fortgå med att hitta potentiella samarbetspartner? Ja, alltså... ett man kan väl säga så här att så som vi har drivit det här företaget hittills så har vi egentligen gjort det i, utanför offentlighetens ljus, på sätt och vis. Då. För vi, har inte varit ute, vi har visserligen haft en hemsida, men vi har inte haft någon aktiv kommunikation överhuvudtaget. Och ett led i att bli publik på det här sättet och handlas på Aktietorget är ju att vi får ut mer information om vad vi sysslar med. Jag tror att det i sin tur kommer att hjälpa till att väcka intresse hos tänkbara partners framöver. Men visst är det så att det hänger väldigt mycket på oss själva, vad vi gör och vilka kontakter vi tar. Och det är ju en del i vårt arbete nu. Med, samtidigt som vi utvecklar läkemedlet så måste vi börja kommunicera med tänkbara tagare av det här företaget på sikt och visa att vi finns och vad vi gör. Så det är en viktig del. Mm. Eh. Tänkte jag tänkte om det dykt upp lite frågor från publiken som ni vill ställa här till Göran. Allt är glasklart. Då fortsätter jag istället och tänker så här. Den här libegoinen, är det, det, är det en substans eller var det en växt? Eller var var det... Nej, det är en substans. Det är, substans. Det är, det är, det är produkten mm. som vi kallar Libiguin och den ska heta Libiguin som färdigt läkemedel. Mm. Då. Men, och den som jag stod ifrån hade, ni, hade sitt ursprung från Madagaskar? Ja, den har ursprunget, kommer från Madagaskar, och kommer från rötter i ett specifikt träd. Men i det forskningsarbete som sedan gjordes för att isolera den här substansen identifierade professor Wikberg då att man kunde använda annat naturmaterial som startmaterial för att sedan göra en syntes på slutet, det vill säga att göra den färdiga produkten. Och Det här startmaterialet det är ett material som vi samlar in från naturen och som finns i stora kvantiteter, både i Afrika men också på andra kontinenter. Vi brukar inte berätta exakt vad det är för material vi använder som startmaterial. Det håller vi för oss själva så här långt. Mm. Eh, sen så en, en fråga som säkert många klurar på. Den här typen av produkt, alltså, kommer, det här kommer ju inte vara receptfritt kan jag tänka mig? Nej, det här kommer att vara ett läkemedel som förskrivs av läkare. Och Det ska man säga. Jag vet inte om jag uttryckte det här tydligt eller inte, men i den här folkmedicinska användningen så kan man ju se att det var män som hade problem med erektion och för tidig utlösning som påverkades på ett positivt sätt men däremot män som inte hade något problem. Där blev det ingen skillnad. Och, och just, så här, alltså just det enbart studier på män. Alltså vi tänker att ökad sexuell lust, det gäller ju på båda könen så att säga. Men det här är liksom fokus på just männens sexuella... Ja, och det, den frågan har ju kommit många gånger. Varför tänker ni bara på män? eller Stimulerar inte lusten och så vidare på kvinnor? Och det, utgångspunkten för det här projektet har ju varit just den här folkmedicinska användningen, och där är det bara män. Och det är därför vi jobbar med det. Sen om det här i nästa steg kommer att fungera på kvinnor, det får visa sig i framtiden. Och det är väl någonting att jobba vidare med så småningom. Men först måste vi repetera och visa att det här fungerar på män. Mm. Och avslutningsvis, alltså, vad är något sista du vill säga till framtida aktieägare här? när du kliver av scenen, vad kan man vänta, förvänta sig 2018? Ja, 2018 så hoppas jag att vi lyckas väl med emissionen och emissionsarbetet rullar på på ett bra sätt. Pengarna kommer in, vi vet vad vi ska göra med pengarna, vi ska sätta igång jobbet så fort som möjligt. Och vi ska fortsättningsvis kommunicera tydligt och bra vad vi gör och förhoppningsvis också få intresserade tagare utav det här projektet, samarbetspartners som är stora globala företag. Så det borde kunna påverka saker och ting i väldigt positiv riktning. Mm. Lycka till Göran! Tack och så mycket! har ni, om ni kan komma upp med några frågor så kan man ju ta det här ute i lunchen Absolut, vi finns ja. här ute, både Jarl Wikberg och jag. Mm. Tack så mycket och lycka till! Tack så mycket! Tack! Eh. Tack så mycket.